Vi har ju musik den här morgonen också. Superduon Rebecca och Fiona är här som släpper ny platta, första på 4 år. Och innan fick vi lite så här premiär-tv-spelning på Fool's Gold, den nya singeln som vi ska lyssna lite på. Riktigt snyggt, riktigt bra låt, bra titel också. Rebecca Scheja och Fiona Fitzpatrick, välkomna hit. Tack! Kul att vara här. God morgon! Ja, alltså Fool's Gold, för mig är det så här. Elvis hade ju en favoritbacka som hette detta. Och Stone Roses, ett band jag gillar mycket, släppte en singel med den. Precis, Fool's Gold. Vad är er Fool's Gold? Det här är en sån, var jättedum kär låt bara. Man är helt, man har tappat det liksom. Mm. det är. Man kanske är medveten om att det kommer ta slut. Mm. Att det inte är på riktigt, men man går in för det ändå. Man kör på. 100%. Ja. 100%. Det är det bästa som finns liksom. Ja, det är inte helt fel att vara så här kär, så där pang, som man inte riktigt vet vad man ska göra. Det är magiskt. Fantastiskt. Ja. Och ni har ju varit med oss i runt 10 år, tror jag, eller något sånt där. Och stått för grym attityd, bra musik, och ni har framförallt varit er själva, känns det som, hela den här tiden. Ni har brutit er loss och, från skivbolag och släpper ny platta, första på 4 år, tror jag, på eget skivbolag. Ja, i samarbete med Stereo Stereo och Garbergs. Men den här resan har kanske varit... Hur har den varit? Alltså göra det här själv? Hård! Nej, men det har varit mycket roligt och sen mycket, mycket som har varit tufft såklart. Mm. Det är en extremt mansdominerad bransch. Vi har starka viljor och ibland när vi inte får igenom dem så kväver ju det såklart ens kreativa uttryck. Mm. Men stämmer det? Jag läste någonstans att när ni då började så satte ni upp 3 regler. Mm. Jag ska läsa dem. Aldrig bli slavar under kroppshetsen. Alltid uppmuntra varandra att göra det de vill. Och det man vill då. Och inga killar ska bestämma vad vi ska göra. Stämmer det? Ja. Ja. Har ni lyckats hålla det då? Ja, alltså till en början var vi jätteindependent och var liksom jättehårda med och aldrig besatta av att inte låta någon kille berätta någonting för oss. Så var vi det så länge tills vi kände att vi alltid sagt också att när det blir en mer jämlik bransch, då är vi redo att ha mer med killar att göra. Mm. Men fram tills dess, tills det är jämlikt, kanske det inte funkar. Mm. Men sen började vi känna att nu har vi stenkoll, nu kan vi allting själva, nu har vi gjort allt själva, nu är det dags att släppa in lite killar. Mm. Nej, det gick inte. Det vi bara lärde oss att det funkar inte. Så ut med dem igen då på något sätt? Ja, bort för. Ja. Huvudet före bara. Okej, men var befinner ni er, liksom, killar eller inte just nu då? Nej, men det är civilstatus oklart. Ja, jag menar, kan civilstatus, jag menar. Men om du är intresserad. Ja, jo, det är klart. Men vi bara inser att patriarkatet är väl starkare än någonsin. Liksom. Mm. Och att det alltid måste arbetas mot i alla led. Jag tänker ju på förra hösten då, hur den bara fullkomligt bombarderade oss på ett fantastiskt sätt. Jag tänker på MeToo-rörelsen. Vi fick slänga oss leven här på TV4 och runt om i hela världen. Jag tänker på, om man då ser det här 10-årsperspektivet, alltså, det här var ju fantastiskt, men har det bara blivit bättre under de här 10 åren? Eller har det liksom gått så här? Eller var det här startskottet egentligen kanske? Eller, det var ju en awakening och många fick verkligen upp ögonen och fick gräva och en ökad förståelse. Och konsekvenser för första gången också. Ja, och konsekvenser. Och vi upplever att det blivit lättare att prata om problemen. Att framförallt män då är mycket mer mottagliga för den typen av information. Mm. I situationer där man inte alls hade en chans att prata om det innan. Mm. Jag tycker att det är mycket öppnare och bättre. Men och jättesvårt även för oss. Har öppnat upp och tycker jag har mycket mer samarbetsvillig attityd. Men vad gör ni? För ni satt upp era regler och ni har haft liksom er attityd och vad ni har arbetat efter, även om det ibland inte har gått så bra. Men nu är ni där ni är, så att säga. Men vad gör ni för att hjälpa andra tjejer då? Allt vi kan. På vilket sätt?
Vi var väldigt så här, eller vår analys blev att om man slutar rikta problemen inåt, hur kan jag förbättra mig själv, hur kan jag bli snyggare, istället vara nöjd med sig själv och utgå från att det här är min kropp, det här är det bästa jag gör, okej, det kanske är lätt, eller ja, skitsamma. Men om man istället lägger energin på att samarbeta, för vi har sett att det är liksom killars framgångsrecept alltid. Mm. Jobba ihop, hålla ryggen, backa varandra. Om vi tjejer skapar nätverk, organisationer, plattformar för samarbete, då kommer saker bli bättre. Mm. Det kommer bli jämlikare. Mm. Så nu jobbar vi aktivt med att bygga nätverk. Får vi bara hoppas också att MeToo inte bara var någonting som exploderade i några månader. Nej, utan det att det verkligen inte. Nej. Det kommer vi inte till. Men med det sagt också, så kommer det göra så extremt mycket mer bra musik när tjejer kommer in i alla. Såklart. Mm. Ja, och det är det verkligen som kommer bli roligt också. Ja. Och ni ska ju ut och, skivan kommer om någon månad, ni ska ut och turnera, men ni börjar inte i Sverige, ni börjar i Sydamerika. Ja, Colombia. Ja, men alltså, wow. Ja, det är jättespännande. Ja, men ni är jättestora där. Tydligen. Ja. Jag hade ingen aning. Sydamerika har alltid varit. Come to Mexico. Come to Argentina. Ja. Vi är sjukt peppade på det. Ja. Det känns jättespännande. Så det är väl typ där vi börjar. Och sen är vi mycket i Europa och Sverige såklart. Ja. Festivalspelningar och sånt. Ja, så man kommer kunna se er i sommar i Sverige om man är ute och röjer. Och det kommer komma musik liksom hela sommaren och massa feta remixer och sånt. Ja, men det känns väl rätt bra att vara tillbaka och på sina egna villkor. Men fantastiskt, det är det enda sättet tror jag vi skulle överleva. Ja, vi har gjort så sjukt mycket musik också. Mm. Som känns, det känns det roligaste som finns, att släppa musik och få dela med sig. Hur bra polare är ni då efter 10 år? Bästa, men vi är ju typ samma person. Eller det är så? Liksom. Ja. Väldigt. Du vet när den andra ska börja prata och sådär, eller när du ska vara tyst. Du oftast. Vara. Jag vet inte. Men någon gång lackar ni väl upp på varandra också såklart. Det gör ju även ganska länge sedan nu faktiskt. Nå. Det är när man kanske är som mest stressad. Mm. Liksom. Men vi har liksom inte så mycket att lacka ur över. När man, vi har ju väldigt så samma. Det är vår vanligaste fråga i alla fall. Mm. Att? Om vi bråkar. Jaha, men då ställer jag ju en tråkig fråga. Förlåt mig då. Nej. Det är ju typiskt TV4. Typiskt. Ja. Så är det. Vi ställer alltid de vanligaste frågorna. Ja, men det kanske är något alla vill veta. Och det är... Ja, men så är det ju. Hörrni, jag är i alla fall väldigt glad för att ni är här idag. Och låten är ju en kanonhit. Jag är helt säker på att den kommer i sommar. Ja, och kör hårt i Colombia och Mexiko och allt vad det är. Innan den kommer tillbaka till Sverige då. Ja, det ska vi göra. Kul att ha er här. Tack så mycket. Kör hårt. Tack.